Righty tighty, lefty loopy. Nu ska vi skriva åt någonting. Righty tighty betyder att vi skriver åt lefty loopy. Righty tighty, lefty loopy. Fast när du säger righty, vrider åt höger. Vänster är det. Ja, exakt. Ja, jag vet inte vad jag menar. Okej. Nu, mina kära vänner, ska vi göra någonting som Danne tycker är jätteskoj. Kom så glad jag. Vi ska åka och shoppa. Finns det några killar där ute som tycker om att följa med sina tjejer och shoppa? Gå in i tjejbutiker. Fast du har det bra, för att jag orkar typ bara 2-3 butiker själv. Absolut, var inte det jag frågade. Finns det män som liksom tycker att det är kul? Det bästa jag vet är när det finns sittplatser för oss män. Så vi kan sitta, chatta lite med andra, eller ja, som ni märkte så gick mitt skämt helt förlorat för att linslusen här hamnade lite ur bild. Jo, men jag är också med. Men nu ska vi åka till Century Fox. Central Festival. Samma sak. Och så ska vi titta på tjejkläder. Det finns killkläder också. Jo, men killkläder är ju för bra. Och det finns teknik. Och det finns food court. Och det finns bio, VIP-bio. Mm. Men finns det också beach? Beach? Ja. Nej. Nej. Vad ska du köpa? Just vill jag kolla efter en väska. Och... Men du ska alltså åka dit där det finns äkta väskor i Thailand? Ja. Bra, färs. Tänk. Ja. Kan du inte köpa en väska med fack i så att du kan lägga nycklar och sånt i ett fack så att du alltid vet var de finns? Jättegärna. Ja, men det är ju lite en tjejgrej. Men vad är grejen med att alla bara ska, tjejer bara lägger allting i väskan och sen så är det så här skattjakt så fort de ska hämta något? Nej, men det är för att det är så mycket grejer så att du alltså, man måste flytta på några för att få fram det som man vill hitta. Och om någon jävla anledning så spelar, så ligger ju alltid det som man vill ha längst under. Mm. Jag har också handväska. Den här. Mobil längst ut. Alltså highly organized. Tandpetare i första facket. Halstabletter i mitt facket. Sen har jag mina kort, lägga allting uppradat och italienska pengar, thailändska pengar och svenska pengar. Allt är superorganiserat. Ja, älskling. Du, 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 du. Nu har jag gift och allting. Du, du, du. Bara att man... Det här har varit fräst, man ser ju inte. Nej, så. Du, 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 du. Du, du, du. Du är framme. Vad vill du gå då? Sara först. Varför? Mango ligger ju där. Sara är bättre. Den var jättefin. Snurra. Vänd dig om bara. Men det är seriöst. Luta dig framåt. Ja, jättefin. Den passar jättebra. Nej men hörru. Det här är så himla roligt. Dricka iskaffe. Och jag vet inte, det är bara det luktar kaka. Hoppsan. Titta. H&M finns för fan i Sverige. Ja, men jag har inte tid att gå på H&M hemma. Nu skulle jag vilja gå in här. Alltså det här är så tråkigt. Det är så tråkigt. Men vad gör man inte för hus i friden? Har du kul, Danne? Alla pengar slut nu. Färdig. Jag har faktiskt haft jätteroligt idag. Jag har spelat massa nya iPhone-spel. Är det tungt? Ja. Ska jag bära? Pippi kan stjäl. Det är lite tungt. Ska jag hjälpa? Ja, tack. Jättekul verkligen. Ganska. Det var faktiskt skittråkigt. Jag fattar inte varför jag liksom varenda gång går med på att följa med. Och jag tycker att det är pesten. Det är döden. Jag tror att jag talar för alla män.
Fast idag skulle, alltså du vill ju ändå hänga med. Jo, jag vet. Jag vill inte liksom vara den negativa och liksom såhär, jag vill inte. Så följer jag med, så sitter jag där på en jävla pall i 4 timmar och spelar tv-spel på min tid. 4 timmar. Telefon. Jag väntar medan jag handlar, medan jag kissar, medan jag dricker kaffe. Och sen åker vi hem. Faktiskt, det här är sista gången. Det är helt värdelöst. Det finns ingenting tråkigare. Fast alltså, jag behöver inte dig, tänkte jag säga. Nej, men alltså, du får inte bära dina kassar. Nej, men det har jag ju klarat många gånger tidigare. Nästa gång, när jag försöker vara snäll och säga så här, men jag ska följa med och vara positiv. Så säg åt mig att stanna hemma. Jag tycker i alla fall att det var jättefestligt. Och inte bara för att jag har köpt kläder som jag tycker var fräsiga, utan för att... Men du köper ju kläder i butiker som finns i Sverige. Det spelar ingen roll. Du är utvecklingsstört. Nej, men alltså jag skiter i vad det är för Det kostar kläder. Lika mycket som i Sverige. Och det är samma kläder som i Sverige. Ja, men jag har inte så mycket tid att gå i affärer hemma. Plus att det är såhär, jag tycker om stora shoppingcenter, inte just för shoppingens skull, utan för att det är såhär, det är härligt bara, det luktar donuts och man kan dricka Starbucks-kaffe. Hej då! Tack för att ni har tittat! Glöm inte att prenumerera och klicka här. Och titta på nästa klipp här. Där. Där. Hej då!